Okay, then I'll head right, getting wild. I'll have two then. Det är inte bara jag som har missat. Hör det gärna. Det är nog bra. Att driva en golfklubb så är det lite grann som att driva ett fotbollslag. Alla har olika uppgifter och alla kan inte göra det. You are running this club is like running a football team. All of us are very important. Agera nu när vi har fått det här spanska gräset. I've been thinking a little bit on how to react, you know, now when we have this Spanish grass. Så jag funderar på om vi ska introducera siesta mellan 1 och 4. I'm thinking about introducing, you know, siesta between 1 and 4. You know, just to make the grass very comfortable with the environment. We'll get back to you on that. Jättegratulationer till allihopa, ni i köket, ni i kontoret, vi som har finansierat och ni som har gjort jobbet. Congratulations to all of us, you know, you've done the job, you in the kitchen, you in the office, we that have found the money and the grass. Cheers to us, cheers to Hills. Skål! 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 Ja, jag skulle också vilja följa upp Thomas. Självklart håller jag med det han säger. Ett fantastiskt stort tack till er alla. Ni har gjort ett sån heroisk insats med att engagera er i allt det här gräset som har kommit. Lagt det, jobbat sena kvällar och helger och bara slitit och med ett stort leende på läpparna utåt sett. Jag vet inte hur det har varit inåt sett. Jag förstår att ni har tyckt att det här har varit emellanåt lite väl mycket gräs. Men när vi nu tittar på resultatet så här 3 veckor senare så är jag så nöjd så att det är helt sjukt. Alltså, allt ifrån den nya konstruktionen till kvaliteten på gräset. Det är helt enormt. Jag kunde inte tänka mig att det skulle bli så här bra innan vi väl satte igång. Och med tanke på den första veckan vi hade med allt regn och ganska tuff start som vi fick. Vi tänkte att det här orkar vi nog inte med. Så fick vi solsken. Hade några jättefina dagar där vi verkligen kunde jobba på. Och sen har det bara rullat på. Det har varit grymt att se er. Jag är så glad och tacksam för ni har varit helt underbara. Så en stor skål till er. Som framförallt har legat med gräset. Vi andra som har stöttat runt omkring. Det har varit ett nöje att få se er. Och det har gett så mycket energi. Grattis och ett evigt stort tack från mig och hela ledningen. Skål! Skål! Skål. Skål. Bra jobbat! Och nu tänkte jag att Marcus skulle få fortsätta och göra den avslutande symboliska delen. Ja, som sagt. 3 fantastiska veckor när jag slitit som djur. Jag har tjötat rätt mycket på i stundtal så jag kommer inte bli långvarig här för jag tror att jag är trött på mitt kött. Som sagt, vi har varit totalt ungefär 23 stycken till och från som har hjälpt till med detta projektet. Och nu har vi en sista bit kvar som ska rullas ut på banan. Det kan bli rätt trångt om vi ska fram 23 stycken och hjälpa oss åt här. Så klubben har valt ut 2 stycken som ska få äran och lägga de sista bitarna. Gärna upp det.
stor skål för oss alla. Otroligt bra. Skål, skål.